Kom igen, nu kör vi. Hur testar man sin stream utan att gå live? Man lägger till någon liten... Åh oh, nej, så fick Shifty Widow, vem annars? Ja, ah, kul att han står där uppe och chillar. Ja, ah, ni kan sitta dit. Jag kommer, vänta, eller, vänta, jag kommer. Oh my god, man ska skynda mig. Det har varit mycket stabilare framerate när jag bytte till 144, så jag har inget att klaga på. Jag ska, jag suger. Hoppas inte Shifty fick typ panser eller något. Nej, exakt alltså. Jag behöver ring. Jag singlar. Ny käll. Jag bodyblockar. Oh. Bollen är låg. Bollen är jättelåg. Ah! Det är Brigitte här. De hade tre. En till boll. Oh, jag skyddar med en perfekt sköld alltså. Annan är låg här borta i span, alltså, eller bra, i ingången. Bra, Bastiens. Okej, är ni med nu? Nu ska vi smälla dem. Jag suger. Är det typ Mystery Heroes? Ja, det är Mystery Heroes. Det är Mystery. Ändå fick vi en healer och en tanker. Ja, jajamän, de måste, de kommer ha problem här då, tills vi blir av med sköld och sånt, tror jag. Trasan är bakom oss. Tracer är bak. Ny sköld. Vilken är ganska låg, tror jag. Oj. Det är en Roadhog här. Jag behöver HP. Oj. Jag har ult nu. Vi var redo. Jag är Bastian. Jag har också ult. Ah, nej, fan. Det här vart ju nästan lite, vi vart ju nästan lite väl bra alltså. Roligt med titta i games i Overwatch. Jag känner att mer så. Oj då. Jag fick Sigma. Oh my god, två Bastions. Kan inte bli mer OP. Nej. Oh, match chat is muted. Är det någon som vet hur jag sätter på det? Jag kan inte skriva till dem. Jag hade velat skriva att vi är lite OP kanske. Alltså. Ja, lite bara. Inte alls mycket. Ah. Nej, bara de behöver döda. De behöver döda våra Bastions. Jag tänker jag kanske inte är bästa teammaten nu. Nu får de köra lite. Så annars blir det så. Dö. Bra Zenyatta. Kul att vinna ibland. Ja, ah, exakt. Man måste... Det här är... Åh, mig behind. Mig bakom. Nej, då fick jag tick! Nej! Alltså, jag fattar ingenting just nu vad som händer. Det är så mycket. Det är så mycket som händer just nu. En Moira bakom. Shifty. Ja! Var stod Shifty i vägen? Jag vet inte. Det är han som är Moiran. Han har stått mig nu, för jag stannar. Ja, det är han, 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 det är han. Jag stannar när han ultar. Oh. Okej, okay. nu dog jag, okej. Okay. Håll pointen! Ah! Nej. Oj, nu. Jag kan kanske contesta lite, vi kommer. Oj då. Nej! Alltså, jag är så dålig på boll. Herregud. Herregud. Då är vi likadana i alla fall. Ja, alltså den är så... Han är så svår att vara bra på, tycker jag. Oh, jag blev trasan. Okej. Okay. Ja, fast när man blir bra man, då är man ju riktigt bra så. Ja, han är ju svår att döda. Det är verkligen så, alltså. Absolut. Alltså, jag har spelat in några sjukt roliga videos på senaste dagarna, alltså, som är på G. Bland annat den som jag spelade Fortnite på... På min telefon. Alltså, den kommer ni gilla. Nej, men om... Och det är faktiskt... Döda Shifty! Varsågod! Han är bara... backline. Oh, man. Chatten, vad har ni för helgplaner? Undrar jag också, alltså. Det är väldigt kul att få streama lite svenska på den kanalen som är verkligen nu. Både svenska på YouTube och på det Twitch. Här. Det är där vi... Hade alla vi varit döda nu. Och nu är jag Hans. Ja, jag är också Hans. Okej, de kör hårt alltså. Blir 4400 på Overwatch igen. Shit. Nej, det hann jag inte göra. Vad är det nu då? Jag inte snurrar. Eller Merkau kanske man säger. Eller jag snurrar. Jag snurrar. Ja, alltså Shifty, han är väldigt bra på DPS.
Jalla! Oh my god! Ja, det är Shifty som är Moira. Vi måste döda han, för han är säkert för bra. Alltså. Anton, vi kommer försöka byta ut lite spelare till nästa. Alltså. Okej, okay, nu kommer jag här. Nu kör vi. Vi har ingen healer. Hoppas vi får en här. Kom igen nu, laget. Vi ska göra en ärna nu. Nanoblade. Vi behöver verkligen en healer. Alltså. Så om ni dör nu, det är inte hela världen om, så länge ni blir... Ofta, alltså... Oh my god! Det börjar ju så bra. De kör stenhårt nu alltså. Okej, vi måste try hard här. Vi har en healer i alla fall. Stanna i spawn, stanna i spawn. Och så gruppar vi ihop och så går vi in till plan. Okay? Ja, men nu är jag Rodog. Det är säkert inte Roman. Nej, det gör jag. Men vi måste döda Farron. Vi måste döda Farron. Alltså. Jag fick en healer av dem. Fick det andra. Är det där DPS-fighten mellan Moiran? Åh! Moirorna. Jag vet. Nej! Fan! Oh my god. Jag ser det här som en vinst. Okej, okay. Mystery Heroes med tittare del nummer 2. Tittar tubes. Är ni redo eller? Är ni redo grabbar och tjejer? Okej? Okay. Nu kör vi. Är sprayad. Mig. Hjälp! Ja, jag har snart healer, gubbe. Nu har jag healer. Heala baki, heala baki. Alltså, jag sprayar bara med soldier nu. Alltså, jag bara kör. Alltså. Hoppas jag blir healer nu, det hade varit grymt. Ge mig en healer. Nej, jag är diva. Vi har ingen healer, det har inte de. Jo, de har en sån hjärta i för det. Straight sir, låg. Den enda jag försöker röra är Shifty, jag fick sen. Var är Shifty? Jag vet inte, vart är han? Här. Nej, det var inte Shifty, det var någon annan. Åh, Tracer är låg. Kom igen nu, laget. Tapes leak, det tycker jag definitivt. Vi borde ha tapes leak i... Eller tapes rules. Jag är jättelåg. Nej! Kom igen nu, laget. Ja, förlåt det diva som hon är en bebis, undrar jag. Ah! Hjälp! Tapes. Nej! Tack. Oj, oj. Jag mår kanon för övrigt, alltså. Jag känner mig, det är gött, det är fredag. Jag har spelat in en i alla fall rolig video och skrivit manus till den andra. Jag har bara inte spelat in den ännu. Jag vet inte riktigt hur kul den kommer bli, men det är typ så här, jag ska betygsätta alla, eller många svenska YouTubers gamer tags typ. Och ha lite så halv roast i den typ. Bara tanks. Har vi bara tanks? Nej, exakt, det är ju jätteobra alltså, men vi löser det. Vi måste obra. Vi måste ha lite healers alltså. Bakom. Oh my lord. Oh my lordy lord, asså. Ah, vad låga de blev. Nej. Ja, men så var på jag under. Du kan lita på mig. Jag ser dig klatscha som Genji. Klatscha som Genji-mannen, okej. Okay. Hej, jag fick en assist. Har vi fortfarande ingen healer, alltså? Hur är det möjligt? Inte en enda hela. Vi har gått igenom hela matchen utan det. Jag är soldier, säg till när ni Reaper behöver. Reaper där uppe. Vem, vad gör ni? Vem wallade in mig? Fnisse. Nej, jag jobbar. Oh my god. Vi måste, alltså det här är inte... Okej, nu har vi en annan i alla fall. Lite sent va? Kanske lite. Bättre sent än aldrig. Reaper 1! Oh. Kom igen. Tjena, Axelkungen är läget. Alltså. Jag har inte ens landat innan jag dog. Kom igen nu, teamet. Nu tar vi dem. Nu måste vi skärpa oss här. Alltså. Vi får inte ge upp. Hjälp på Ryan. Det är bara ihåg. Man vet aldrig vad som kan hända.
Nej. Nej, alltså. Ah. Kul. Kom igen, nu kör vi. Hur testar man sin stream utan att gå live? Man lägger till någon liten... Åh oh, nej, så fick Shifty Widow, vem annars? Ja, ah, kul att han står där uppe och chillar. Och jag hängde, tänkte inte ens på det. Alltså. Nej, nu har vi ingen healer, så det är bara god det. Ja, Reaper High Ground, jag kommer ner. Oj, jag trycker på fel. Bakom! Åh oh, nej. Hur fick han mig? Det är typ som att det är lite ojämna lag, vad ska jag säga. Det är ganska ojämnt just nu, så vi måste spela bättre i teamet, kom igen! Det känns som att vi har några som är ganska nya på spel, vilket är nice. Kan vi få bara en heal? Det är bra. Vi måste få lite pix, alltså, det är viktigt här. Nytt! Det får vi få pix, eller så får vi dö. Oh, okay. Pusha fram. Ska jag få healer? Reaper low! Tänk att få en Moira nu. Inte längre. Ja, jag fick en luta. Lalalalalala. Kom igen nu. Shifty är uppe till höger. Sniper. Skjut man. Reaper bakom. Ah, nej! Vi blir ju superägda nu alltså. Det här går inte bra alltså. Nej, vi behöver gropa upp alltså. Och ta och få lite pix och sen pusha till pointen. Alltså. Ja, vi har ingen healer, det är det alltså. Och, eller det gör inte så mycket, men vi måste få picks och groupa ihop alltså. Shift är jäkla fanclub här alltså. Shit vad jag... Det är en Reaper bakom. Reaper! Va? Reaper där uppe. Kom igen. Alltså jag som scopar ut hela tiden. Eller? Soldier bakom, okej. Okay. Okej, okay, man. Let's go team Shifty. Okej, okay, chatten. Ah! Vill ni att jag ska bli ledsen? Jag fick två. Hej! Vi kör, vi gropar upp. Nu kör vi på pointen snabbt, okej? Okay? Speedar. Nu kör vi. Två healers. Speeda, go, kör bara. Tryck på V. Jag fick shift, tryck. Snyggt. Aha, bättre. Reaper bakom, han kommer ult, han har ult säkert. Nej, han tog ult förut. Ja. Bygger. Oh my god, okej. Okay. Vi har inte en chans, alltså. Det är så bra om det. Asch. Kom igen nu. Vi måste ju ta, alltså om vi inte ens tar första pointen, då kommer det vara pinsamt, alltså. Vill ni vara med på YouTube eller inte? Pick en. Nice. Shifty på mig. Vem är Shifty? Lucio. Lucio. Nej. Oh my god. Snacka om man bara... Reaper it. Nice. Oof. Skip Jung. Yeah, we'll play that another time. We're still doing some Overwatch games here. Ja, vi har en alltså, bra pix alltså. Jag får pix hela tiden. Vi. Nu, pusha point. Tryck på W, kom. Dö inte. Åh nej. Här, nu på, vi tar hotell här, kom igen. Nu får jag hyra. Kom igen! Väldigt hjälpfullt. Bra! Åh, det var min turret. Kom igen, laget! Vem är Widow? Jag vet inte, men han är uppe där alltså. Åh, jag försökte pinga. Asch.
Nej, vi får ju smaka smisk alltså. Mm. Vi pratar inte om det här. Nej, det är... Oj. Asch. Wow, vi är sämst alltså. Mm. Ja, oh, jag ska dra av er då. Ha det gött. Oj, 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 Kitty. Kitty 140, alltså han är, alltså det, jag har aldrig känt att det varit så låst i en match. Någonsin alltså. Du.